próximo. Vem pra outra, mano, que era pra Ursäkta att jag är sen. Jag trodde vi började 10 över. Hampus? Ja. Varför har du inte givit kläderna i Hampus? Det ser inte bra ut på betygen här, Hampus. Vi tar det sen. Idag ska vi göra kullerbytta. Ja, vi börjar på knä. Ta upp händerna. Har du lagat den? Nej, men jag har ingen dator. Jaha, men vems dator har du nu då? Twilight Zone. Hej klassen! Vad gör ni om jag gör så här? Som visar periodiska systemet på ett roligt sätt. Ni måste väl tänka på betygen. De sätts på söndag. Om ni inte kommer inte in på gymnasiet så kommer ni att dö. Det tror vi inte. Jag har varit där på gymnasiet. Jag har varit där. Behöver du hjälp? Tack, du är hel. Klassen. Jag ska vi diskutera. Någon som vet vad EU innebär? Jonathan. Nej, jag vet inte. Lias. Jag vet inte riktigt. En politisk organisation med från flera länder. Är det svårt att få tyst? Ja, idag ska vi skugga lite. Det här är en boll. Vi ser att ljuset kommer härifrån. Då är alltså skuggan här nere. Du måste ha lite mer majsen i det hela, lite mer skugga. Skugga! Tar upp.
Amos? Ploppers. Filmar du? Ja. Är det någon som vet på innebörd? Det. Ja, men då är det så. Okej. Okay. Det går jättebra. Nej! Okay. Hide your face. Nej, nej! Filmar du? Filmar du? Gör du tecken när du filmar? Filmar du? Filmar du? Okej, okay, jag ska visa er något jätteroligt som handlar om... som visar... Okej, okay, jag ska visa er något som visar... som... Ni ska få se en video som visar. Ni måste börja plugga inför gymnasiet för betygen sätts på söndag. Hur dörs? Ni måste tänka på betygen. Hur börjar man? Nej men shit, den filmar ju! Ja. Nej! Nej men Felicia! Du måste ha lite mer majsan i det hela! Nej, men du måste ha lite mer majs. Ja, men Felicia. Nej.